Syftet med Before Work är att företag, politiker och tjänstemän ska få en plattform att mötas på, att lära känna varandra, skapa affärsmöjligheter i kommunen och att helt enkelt bygga sitt nätverk och få en trevlig stund tillsammans. Vi träffas en gång per månad ungefär, ofta en tisdag klockan 07.30 till ungefär 08.30. Och det är ju innan dagens alla måste dra igång, vilket är väldigt trevligt. Folk har tid att umgås och alla vill ju ha sitt kaffe och sin frukost för alla. Vid varje tillfälle står ett företag som värd och de står för en företagspresentation på ungefär en halvtimme. Därefter så kan det vara så att man får en liten rundvandring eller lite mingel. Nästa Before Work äger rum på Arbetslivsresurs den 4 december. Jag hoppas vi ses där.